Hej alla ihopa, idag ska vi köra den här challengen. Och Oliver har fått fixa sin kamera, för han fick låna min gamla och hitta min. Ja, och vi tänkte köra lite som här challenges. Och sen bara rätta till så att man får i ansiktet, vad man vill ha i ansiktet. Nej, man vill inte. Men vi får ta tärning istället. Ja, upp till fem, ifall det blir sex så ska vi okay. Jag börjar. Nej, jag börjar. Nej, du, man ska slå åt varandra. Kör, slå åt mig. En femma! Åh! Åh, vi får berätta. Åh, jag blir med. Ja! Nej! Nej, en femma. Okej. Nu kör vi. En. Okej. Två. Nej, yes! Så, får jag köra ett hand? Ja, jag känner på mig. Det här kommer inte gå bra. Tre! Nu ser jag. Ja! Nej! Alltså, din dröm. Nu kör vi! En femma! En femma! Ni kan se den. Här. Ah! Nej! Fick du inte ansiktet? Okej, okay. Nej! Jag ser ingenting. Det ska vara mycket grädde. Det försvinner inte. Mycket grädde. Han blir bajspray på mina. Det är bajspray också. Jag bara såg bajspray i en affär. Det kan vara bra till YouTube eller något sånt. Jag har lite kvar. Så med den här. Vad roligt. Nice. Så här mycket grädde har det kvar. Vi tog extra mycket på den här. Okej, vad är tärningen? Vi har tappat bort den här snurrgrejen. För vi har inte lagt upp det så många challenger. Nej, vi ska köra honom. En trea! Kom igen. Lika. Nej! Okej, nu är det inte. Prenumerera på Poddes kanal. Okej. Och shoutout till Olivers kanal som heter. Och shoutout till Liams kanal. Sök på Liams nerf på svenska. Kommer ni se Liam med nerf. Och sen kan ni prenumerera där. Och sen kollar ni bak. Och sen din kanal heter. Gustav och Liam. Gustav. Okej, slå. En femma. Ja, nu dör jag. Okej, då får han slå. Tre. Yes! Alltså, vad tur du har. Jag vet. En enda, fast på en femma. Det är som Jonna. Två! Nej! Något enkelt ska det vara. Fan. Smaka lite. Okej, så slå. En femma. Ska det vara det med en etta? En fan etta. Tänk så får du. Yes! Och ifall ni inte visste det så vill jag bara säga att Jockeboy, ifall ni vet vem det är, vilket alla vet vad det är, så, förmodligen, heter han inte Jockeboy, han heter Joakim. Lundell, för han har bytt efternamn. Ja. Nej, gift sig typ. Jävlar! Jag får en jävla till en låga. Kör, slå! Du ska få en femma. En, tre. Yes! Slå. Och Nej! Hur tur har inte han? Han fick en etta. Yes. Nej. Vilken tur du har! Fem. Yes! Fem. Nej! Okej, nu ska du köra. Vi stänger du.
Och sen får han 4, okej? Nej, du har en till. Nej. Jo. Jag körde 4, jag räknar. Okej, vi kollar när vi redigerar sen. Ja. Du ska slå. Nej, jag det. 6. Okej. 6. Nej, du får man slå mig. 3. Yes! Hur lätt det är om man inte... Ett! Så får jag. Okej, nu kör vi. 6. 3. Yes! Jag har så äckligt i luften. Bajs på dig. Kör. Alltså nej, jag ser ut som en apa. Kör. Okay. Kör! Nej! Nej, jag slog. Vad fan. Kom igen då, kom igen! 1, 2. 5! Nej! Vänta, ni ska man få en liten gradient. Yes! Klarar du mig bara? Alltså, jag har ont. Alltså, många! Alltså, hur kan man klara? Ja, nu kommer jag säkert få. 100. Nej. Sen säger jag. Alltså det här börjar bli lite jobbigt när jag får. Och 5. Det här är nice. Fan! Nu har videon blivit 7. Rutar de nu snart? Ja, det har de. Så, 2. Yes! Jag tur i de här. Åh, det är ingen botten! Det är ingen botten. Okej, ifall alla prenumererar eller likar. Ska vi köra. Och så då kommer han få 5. Och då kommer han bli... Nej! Han fick 5. Där fick. Yes! En till. Okej. Yes. Okej, slå. Så får jag. Alltså det är helt sjukt, ingen får. Nu kommer du få det, det känner jag på mig. Den här kanske är för tung, det kanske är för mycket grädde. Ja, vi tar av lite. Vi har tydligen för mycket grädde, tror vi. Slänger av lite på sidan. Vi kör lite mer. Så, nu kör vi. Slå. 3. 1. Spänningen är klar. Ska få. Jag slår. Ska få 5. Jag ska få 1. Han får 2. Ska han bli. Han blir inte orin. Nej. Ja, det har jag. Eller så är det bara att 4. Ja, nu kör vi. Nej, det är nog fel. Nej, jag ser inget.
Kolla min tröja. Nej, snälla. Åh, shit, jag måste tvätta den där. Aj, jag fick en ögon. Ska jag hjälpa dig? Jag vill pappa, jag vill pappa. Nej, sluta. Säg hej till kameran. Hur känns det? Hej. Det här spårade lite ur. Vad fan är det spårat? Vill du ha lite mer? Sluta. Okej. Jag tror vi avslutar videon här. Så vi ses i nästa video. Like, kommentera, prenumerera. Så ses vi i nästa video.